Det här är Vera. Hon ska bli statsministerkandidat. Hon är 1,5 år gammal. Idag ska vi öva på hur man tar emot Energimyndighetens långsiktsprognos. Men innan det så ska vi se hur det går för Stefan Löfven. Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Och behåll den där, Anne. Behåll den där, du. Nu måste men du prata måste ju kunna allvarligt. Läsa den där. Det jag finns har läst den där flera gånger. Varsågod. Men Energimyndighetens långsiktsprognos. Varsågod. Jag lägger den här. Varsågod. Bara en liten grej till dig här borta. Det är Energimyndighetens långsiktsprognos. Varsågod. Du kan väl läsa den till nästa debatt imorgon.